Meine sehr verehrten Damen und Herren, God kveld. die Internetzensuren skrider fremad. YouTube-kanalen von TV Klagemuren er sperret for 2 uker. Og det er ikke på grund av distribuerandet av pornografisk material, fremstillende av voldshandlinger, hets mot minoriteter eller andre hensynsløse beteende som et kriterium der YouTube stiller under straff. Inte heller ble noen opphovsrett brutet. En harmfull sending från 2013 med kritiska citat från vaccinindustrimotståndare och fakta över risk och biverkningar från vaccineringen har stött mot kriterierna, påstår YouTube. Videon blev med detsamma borttaget och kontot spärrat så att man för de nästan 14 dagarna inte kan ladda upp några nya filmer. Skulle inom de nästa 6 månader ännu ett video stöta mot riktlinjerna kommer kanalerna spärras för alltid, hotar YouTube. Nu stiger frågan upp om denna censureringsåtgärd bara var en svepskäl. Hur kan man annars förklara blockerandet av en oproblematisk video som över 1 år inte gav upphov till anklagelse? Ett annat motiv var mer troligtvis, TV-klagemuren har i de senaste månaderna, särskilt genom rapporterandet av Ukraina-krisen, fått många fiender. Dagligen rapporterar den tyska kanalen av Klar-TV kompetent och aktuellt över händelserna och låter viktiga motpåstående få ta ordet mot de krigshetsande västländernas massmedia. Förutom vår egen plattform så blir YouTube-kanalen allt populär och det har tillkommit 3 gånger så många abonnenter sedan början av året. Tusentals abonnenter tillkom bara i de sista veckorna. En nagel i ögat för dem som vill manipulera befolkningen i Europa till ett krig mot Ryssland. Det är förmodligen bara en tidsfråga tills Klar-TV YouTube-kanalen definitivt spärras. Hur som helst kommer Klar-TV i framtiden så eller så bli censurerad, men inte av YouTube själv. I början av 2014 har Google gett sina censureringsrättigheter till den brittiska regeringen och de planerar att införa ett filter som förutom pornografiska och våldsamma innehåll också ska spärra extremistiska och esoteriska bidrag. Vad som förstås med extremistiskt och esoteriskt innehåll är helt och hållet förbehållen den brittiska regeringen. Dataskyddsexperter säger, europeerna raglar omkring som sömngångare i den totala censureringen. Det är bara en tidsfråga tills fällan slår igen helt och hållet. Därför, besök vår originalwebbsida www.klar.tv, abonnera våra nyhetsbrev eller ännu bättre, anmäl dig personligen hos oss för att bli förmedlad till en internetfri nyhetsnätverk. Tack så mycket.